Italien Remmel Line, Carl Eriksson. Hur känns det idag då? Saknar du din lilla sekreterare? Polisen har varit där förstås. Ja. Kommer du få ångra det här? Du, alla spår leder till Carl. Han är en mördare. Nej, det är han inte. Men jag kan bli när jag får tag på dig. Ja, du kan ju försöka. Dra åt helvete, din jävla häxa. Vad fan glor du på? Står du och tjuvlyssnar på mina privata samtal? Nej, jag ber om ursäkt. Har du inte lärt dig att knacka? Dörren var öppen. Vad vill du? Jag vill prata med dig om den där Peter. Och varför i helvete skulle jag vilja prata med dig om honom? Han lurar Beatrice. Jag är orolig för henne. Skit, det vill jag i. Ut härifrån!